Det här experimentet är ju inte med i handboken då, men det finns som ett extra experiment. Och innan vi drar igång ska vi kika lite på kopplingsbilden här. Vad är det för någonting egentligen som vi ska göra? Och det är mycket färger, många sladdar. Men om man tar det lugnt så kan man se här att vi har två stycken röda dioder som sitter här. Och vi har två gula och vi har två gröna och en orange i mitten där. De här ska då kunna tändas på olika sätt beroende på vad vi vill ska visas. Så det ska bli som tärning, alltså att prickarna på en tärning kan man tänka. Och tittar man lite hur kopplingen är gjord så kan man ju se här att vi har kopplat sladdar från pin 0, 1, 8 och 2. Och de går då så att om man följer sladden här från pin 0 så går den hit genom motståndet till den orangea dioden över hit. Sen följer den bort här och så går den tillbaka till 0 volt. Så där har vi en sluten krets. På samma sätt kan man följa de andra sladdarna. Men de andra, då är de kopplade så att det går via två lampor. Så den blå sladden som går här till exempel, den går hit via motståndet. Och då går den dels via den gula lampan tillbaka till 0 volt. Men den går också till den sladden där, över till den andra gula lampan. Och sen går den också tillbaka till 0 volt. Och på samma sätt då så kommer den här orangea, om man följer den så går den till den röda här och till den andra röda. Och den sista, den röda sladden där, den går hit och till den gröna lampan. Och där går också en sladd vidare till nästa gröna där. Och på samma sätt går båda de två ner här över till 0 volt. Och den andra gröna, den går också ner här och över till 0 volt via den grå sladden där. En sak man kunde gjort kanske som jag gjort lite snyggare, det hade kanske varit att haft rätt färg på sladdarna så att den gröna kunde ju gått till de gröna lamporna till exempel. Så det tänkte jag att så kan vi koppla. Så har man tillgång till sladdar där sladden är samma färg som lampan så kan man ju använda det om man vill. Det är ju egentligen bara för att det ska vara lättare att se vad man har kopplat om man vill. Men nu kikar vi på inkopplingen helt enkelt. När vi nu ska koppla in alla komponenter då, så är det dioder som ska in. Och det är två gula, två röda, två gröna. Motståndet som vi behöver är på 47 ohm. Och det känner vi igen på att det är det som är gult, lila, svart och guld. Det blir väldigt mycket sladdar här nu. Så jag ska försöka och inte... Ja, jag tänker jag kopplar in lite grann först och sen så... Har man gjort det så kanske det är lätt att bara följa bilden sen. Men jag gör så här att jag börjar med den lampan som är kopplad själv. Och då menar jag den orangea lampan. Och den orangea lampan, den ska ha sitt ena ben på ena sidan av mitten här och den andra på andra. Och det korta benet, det kommer vi sätta på den här, den bortre sidan så att säga. Jag menar att den bortre sidan ifrån dockningsstationen där. Och jag sätter dem på nummer 15. Så jag sätter det långa benet på nummer 15 här och det korta på andra sidan. Så. Och den ska vi då kunna tända med hjälp av pin 0. Och i bilden som visar experimentet, då har de inte liksom använt någon speciell färg på sladdar och så. Som har med lampan att göra, men jag tänker att det kan man ju faktiskt göra. Så jag sätter en orange på pin 0. Och den sätter jag ner sen på nummer 6 här. Så. Och från den ska vi sen låta ett motstånd kopplas till den orangea lampan. Så jag tar ett motstånd. Och sätter ner den i samma där då, i nummer 6. Och sen sätter jag ner den andra änden i nummer 15 som är samma som den orangea dioden då. Så. Så nu kan strömmen gå från nollan genom motståndet till den orangea lampan. Och det som är kvar nu det är att koppla den här då tillbaka till 0 volt. Och eftersom vi ska ha många lampor inkopplade så kan man göra så att man kopplar den till den här blåa som går längs med här och sen så sätter vi en sladd tillbaka till 0 volt. Så jag tar och sätter först den som ska gå tillbaka till 0 volt, tar en svart sladd och sätter som går till 0V här längst bort till höger
Och det jag behöver nu då, det är helt enkelt en koppling mellan den orangea och den. Jag skulle ju kunna sätta, i princip skulle jag kunna sätta liksom det här benet hela vägen över det, om det räcker dit, men det är lite på gränsen om jag vill att lampan ska sitta i mitten där. Så jag tar istället en orange sladd med stift i bägge ändar då. Så sätter jag ner här i samma och så sätter jag över den helt enkelt. Där. Så nu är den orangea helt inkopplad. Och den är den som är kopplad bara själv. De andra lamporna, då är det två lampor som är kopplade på varje pin kan man säga. Och om jag tar de gula lamporna nu, så är de kopplade från pin nummer 1 här borta. Den som är mellan 7 och 8. Och då ska vi ha en gul här nere och en gul här borta. Så jag börjar med att sätta dit de två gula lamporna. Den första gula lampan sätter jag på nummer 10. Och då sätter jag det långa benet på denna sidan och det korta här. Så sätter ni 10 där. Då är ju redan det korta benet kopplat här nu för via den här 0 som går till 0V här. Men det andra benet, det långa benet, den ska jag ju då koppla till pin 1. Och då måste jag göra det via ett motstånd. Så jag tar och sätter ett motstånd som får gå ner också då i nummer 10. Och jag sätter ner den andra delen av motståndet i nummer 3 här borta. Så, och då behöver jag helt enkelt en sladd ifrån 3:an tillbaka till den som ska styra. Och det blev 1:an här då. Och då tar jag en gul sladd där. Färgerna har ju ingen betydelse egentligen. Men jag tycker bara att det kan vara lite schysst att ha samma färg på sladden som på lampan. Det kan göra det lite lättare att felsöka sen ifall det är så att någonting inte funkar. Så nu är den gula inkopplad. Det jag kan göra nu då, det är att sätta en sladd som går vidare ifrån 10:an här till en annan gul lampa här borta. Så det gör jag nu. Då tar jag en med stift i bägge ändar. Sätter ner den någonstans här i 10:an. Det börjar bli trångt. Den sätter jag sen bort till nummer 21 här borta. Så. Och då tar jag en till gul diod. Då sätter det långa benet också i 21:an. Och det korta ska över på minussidan här då. Så jag sätter ner långa benet på 21:an. Samma som sladden jag precis satte dit. Så. Den korta benet är ju inte kopplat ännu till 0V. Så här kommer jag också sätta en sladd som då sätter sig till 0V där. Och då tar jag en annan svart. Och sätter den också på 0V. På det sättet. Så nu har jag sluten krets som dels går via den orangea lampan. Och dels en som går via de två gula lamporna. Nästa steg, det blir helt enkelt att göra likadant som vi gjorde med de gula. Fast med de röda och de gröna. Så antingen kanske man pausar här och kollar bilden och kör själv. Eller så hänger man med. Jag kör vidare helt enkelt med de gröna lamporna. För de ska sitta i mitten. Där blir det lite trångt. Då ska vi se. Då tar vi och viker undan dem lite där. Den gröna ska vi sätta så att det korta benet kommer på denna sidan och det långa på den sidan. Och jag väljer att sätta det långa benet på nummer 10 och den korta på nummer 8. Så det långa benet på 10:an och det korta på 8:an. Så. Och det korta benet, det ska ju kopplas vidare till 0V här. Det man får passa sig för lite sen, det är ju att inte liksom metallen på detta motståndet kommer emot benet på den lysdioden. För då kommer det ju inte strömmen ta den vägen som vi vill. Men här behöver jag nu ha en sladd ifrån, samma som det korta benet sitter på nummer 8 och över till 0V. Här hade det varit bra att ha små stift istället att sätta över, men det har jag inte, utan jag använder de här sladdarna som har ingått i Inventors kit. Så från nummer 8 som är kopplat till det korta benet på den gröna sätter jag ner helt enkelt bara över här. Så att den också blir kopplad till 0V. Det långa benet som vi har på andra sidan. På den gröna då. Den kommer jag koppla vidare. Så att den är sammankopplad med den andra gröna lampan som ska sitta på andra sidan här. Och jag kör den på nummer 22. Jag flyttar den här gula lite tror jag så att den kommer närmare. Där. Oj.
lossnade den. Den satt på nummer 21 med långa benet och korta benet där. Men den som är bredvid där, nummer 22, då tar jag det långa benet på den nästa gröna och sätter på 22an. Och korta benet sätter jag bara över på andra sidan så att den kan sitta lite snett där så. Sitter på 21. Numret har ju ingen betydelse så länge inte man sätter den på samma som en annan, för då blir det ju problem om strömmen går till två lampor. Så här vill vi sedan sätta ström till den, det långa benet. Och det gör jag genom att sätta först ett motstånd på samma som det långa benet var. Och jag satte det långa benet på den gröna i nummer 22 och då sätter jag ner mitt motstånd där. Här vill jag nu då koppla till en pin och jag tar då en grön sladd med stift i ena änden. Och den andra då, den kopplar jag till nummer 2. Så nu har jag kopplat så att grön går till den här genom motståndet, genom den gröna. Och det jag vill ha här nu då, det är ju att det ska vara kopplat också mellan den och den gröna lampan. Så då behöver jag ju helt enkelt se till att jag sätter ner en sladd till här bredvid motståndet. Och den ska ju gå till den andra gröna lampans långa ben och den sitter på nummer 10. Så, nu börjar det bli mycket sladdar. Men jag har ju fått dit faktiskt allt utom de två röda lamporna nu. Och de röda lamporna ska jag sedan styra med hjälp av den pin som jag inte använt ännu, vilket är den orangea då. Eller förlåt, nummer 8. Det är den orangea sladden på handledningens bild, men jag tar en röd istället för att det ska bli samma färg som lampan. Så jag sätter ner en röd på nummer 8. Jag drar den bort till nummer 29 här. Det var lite svårt att få i. När gick den i? Så den sitter på nummer 29 här. Och då vill jag ju dra motståndet härifrån så att det kan få en röd lampa att lysa också. Så jag sätter ett motstånd från 29 och den sätter jag bort till nummer 22. Så där. Då har jag ett motstånd på nummer 22 och jag vill då ha den röda lampan här så att det långa benet sitter på 22an och det korta sitter över här på andra sidan. Så långa benet på 22 och korta benet över här. Så, då är den inkopplad. Då har jag en sluten krets mellan pin 8. Sladden går dit genom motståndet, genom lampan och tillbaka där. Men för att få kopplat även då till den andra röda som ska sitta här borta så får jag ta en sladd med stift i bägge ändar. Jag tar en röd då och sätter den också i nummer 22. Och jag sätter den så att den går bort till nummer 9 här borta. Och då ska jag kunna sätta ner min lysdiod med det långa benet så att det långa benet kommer på bredvid sladden och det korta kommer över på andra sidan där. Så jag sätter ner det långa benet först och det korta på andra sidan. När jag kollar igenom här så inser jag att det finns en sladd kvar och det är ju den gröna lampan där. För grön lampa här i mitten, den är det korta benet här, den är inte kopplad över till 0V. Så skulle jag tända nu, då skulle ju faktiskt den här gröna lysa fast den andra har inte någon sluten krets. Så jag får ta en sladd till. Ska vi se om jag har en grön med stift i bägge ändar. Det hade jag nog inte någon mer så jag tar en grå istället. Och jag sätter ner den då sitter det korta benet på nummer 21. Och jag sätter i en sladd där. Och sen sätter jag ner den på andra sidan där. Så, nu borde ju även den ha fått så att den har en sluten krets. Det är lite svårt att vika undan sladdarna, men man kan ju försöka om man vill. Risken är bara att man får göra det försiktigt så man inte bryter av någon sladd där. Det finns ett sätt man kan göra för att kontrollera att man har kopplat rätt. Och det jag kan göra, det är ju att jag låter strömmen gå ifrån 3V. Så till exempel kan jag ju ta den här gröna sladden sitter på 2an, P2.
pin 2. Jag kan flytta den tillfälligt till 3V. Det kommer göra att jag får ström där. Så jag provar det, ska vi se vad som händer. Och då kan jag ju faktiskt se att nu lyser båda de gröna lamporna. Då vet jag att den kopplingen är ju korrekt. Så jag flyttar tillbaka den. Och på samma sätt kan jag kontrollera de andra då. Så om jag tar nollan till exempel och flyttar till 3V. Då ser jag att det lyser orange. Så. Då vet jag att den också är korrekt där. Så jag flyttar tillbaka den. Och gör jag samma sak med pin 1. Ska vi se den. Då lyser den gula där. Lyser bra. Den andra lyser lite halvsvagt. Frågan är om det verkar ändå vara rätt kopplat. Så det är väl något glapp någonstans kanske som gör att den inte lyser lika starkt. Vill man så kan man ju ta loss och koppla om dem igen där. Nu lyser den bättre så jag vet inte riktigt. Det är någonting som gör, men det jag ser i alla fall att den, nu lyser den. Den lyser klart svagare, det kan vara lampan också. Men jag vet att kopplingen är ju ändå så att det lyser. Så jag flyttar tillbaka den. Den satt på ettan där. Och så flyttar jag nummer 8 också som var de röda. Och de lyser också där. Då vet jag att kopplingen är okej och jag kan helt enkelt börja programmera. Men jag sätter tillbaka den då på nummer 8 där. Sådär, då kör vi ett program och ser vad som händer.